Välkommen till en ny video. Nu sitter vi på tåget. Och vart är vi på väg? Till Stockholm. Vi är helt själva. Vi har liksom en hel vagn för oss själva. Och vi har liksom, det här är finaste vagnen, för vi åker med tåg AB. Vi åker med tåg AB. Och vagnen brukar inte vara så fina, men det här är typ en konstig vagn. Så det är lite finare. Sen är ingen sitter bakom oss. Och ingen sitter framför oss. Och vi har liksom typ 4 toaletter för oss själva. Ja, det gör jag. Och jag äter frukost. Klockan är typ 8. Klockan är... Och jag äter risgrynsgröt med sylt. Ja. Tänkte vlogga då. Nu är vi i Stockholm. Så vi kommer gå på Mänskan Nya. Och... Min bror ska hänga på fotboll. Vi vill ha AIK mot Malmö. Så vi är lite så. Alltså. Vi ska det. Är det? Det här är inte jätte... Jag är också lite AIK. Svart och vit. Jag med. Okay. Nej, svart och gul menar jag. Ja. Om ni ska kolla på Friends Arena. Och Friends Arena ligger väl nära Mänskan Nya. Ja, då kommer ju vi gå på Mänskan Nya. Jag hörde mitt mobil med. Då, ja. Baguette. Vad äter du för macka? Mm. Jag har skinka och ost, vad har du? Jag har allt, jag har gurka och sallad. Jag har gurka och sallad. Skinka och ost? Nu är vi i Västerås och jag har på att borsta mitt hår, för jag hade det i flätor. Det hade ingen bra ljus här. Ja. I Stockholm. Och där står det kom till båda. Eller vi... Jag tror inte det är Stockholm. Ja, vi är i alla fall i Stockholm någonstans. Vi nämmer oss centralstationen. Så ja. Ja. Är vi i Stockholm. Vi kom hit ungefär, eller vi... Tåget var framme ungefär 11.20. Och nu ska vi... AIK på mig. Det är AIK mot, vad är det? Malmö FF typ eller något. Och vi ska på väg till Hagaparken och vi ska köpa pizza först. Och ta med dit och jag. Ja. Vad sa du? Vi ska äta mat. Nu är vi i Hagaparken och vi har ätit. Vi har pizza som ni sa idag. Och vi ska... Där är någon kinesisk tempel och där bor ju typ drottning Victoria. Och där är någon grej. Okej, så nu har vi varit här i Hagaparken. Vi kollar på det ekotemplet lite där och det ekar där. Och här bor ju då prinsessan Victoria. Jag tror jag sa... drottning Victoria, men... Filmen är väldigt bra. Och där är det sån filmpaviljon. Alltså, inte wow. Men... Ja. Nu är vi på väg till Mänskan Nya. Och vi är så varma. Så är det så varmt, eller hur? Ja. Alla många som ska få AI på matchen. Ja, jag har knutit mig till, eller min tröja. Och här är Mänskan Nya. Nu är vi på väg till Polen där. Ja, Elvira här, min kusin. Och vi var på Starbucks och jag köpte IST. Men min förra, jag köpte en IST och så var det ett hårstrå i och då var väldigt lite dricka och mycket is. Så då sa jag att jag fick att få hårstrå i och då fick jag en helt ny. Men det var faktiskt det. Vi fick inte. Nej, vi fick inte, för det var ett kort hårstrå, jag har långt hår så ja. Tåget och vi ska åka hem och jag är jättesvettig för det är så varmt ute. Och vad äter du för mat? Burger King. Ja, vi äter på tåget och jag köpte sushi. Så ja. Och tåget åker 6:30. Sushi. 5 rullar och 6 lax och sen Uber. Nu vill jag säga en sak till er. Jag var så här på AIK-matchen mellan AIK mot Malmö FF. Och då fick jag bära den här AIKs märke. Den här stora liksom. Som, ja. Och vi fick gratis plats. Det är typ som en
ett tygstycke, alltså så här jättestort. Ja. På du har knått va? Du ska äta godis. Så nice mycket. Och det är söta och sura. Så ja. Jag vill bara säga att jag filmade inte mer från vloggen, för jag typ glömde bort, så var väldigt trött när jag åkte hem för tåget. Och nu är det många dagar efter. Vi var i Stockholm, vi har typ glömt på lite, men vi har bara sett att vloggen är slut då. Och tack för att ni kollade på den videon. Glöm inte att likea den. Och prenumerera om inte ni gör det, för då blir jag jätteglad. Och då missar ni ingenting på min kanal. Och kommentera om ni känner för det, eller vill ge mig liksom typ respons eller videoförslag. Eller något, så hörs vi i nästa video. Hej då!